Vi får in mängder med rapporter om hur ni kampanjar ute i Folkpartilandet. Vi har verkligen fått igång Folkpartiet i den här valrörelsen, tycker jag är fantastiskt roligt. Nu är det 2 veckor kvar till valdagen. Tänk på att i den här valrörelsen så betyder varje kampanjinsats på sitt sätt mer än ett vanligt riksdagsval. Människor är osäkra på att om de ska gå och rösta överhuvudtaget. De som ska gå och rösta har faktiskt inte bestämt sig vad de ska rösta på. Varje mänskligt möte ni kan bidra till, varje samtal ökar chansen för Folkpartiet att få ytterligare en röst. Lycka till i valkampanjen, jag hoppas ni får en jättebra kampanj helt.